Essity är ju ett väldigt innovativt företag som ligger långt fram när det gäller tekniska lösningar. Och det gör ju att jag kan påverka på livskvaliteten ännu mer. Jag vet att vi har bra produkter som hjälper patienten i slutändan. Och som gammal sjuksköterska så känns det bra givetvis. Det känns så tydligt att Essity vill ta vara på våra kunskaper. Och att vi är ett team tillsammans. Alla är vi betydelsefulla. Kulturen är också så att man uppmuntrar ju friskvård och hälsofrämjande åtgärder. Vilket passar mig väldigt bra som en aktiv person som åker mycket skidor bland annat och cyklar och springer och sånt där. Jag brinner ju för patienterna, men också för personalen. Det är så roligt att kunna bidra med mer kunskap som gör att deras arbete blir enklare. Nu kan jag hjälpa så många. Jag har en sån bred plattform